Laura Vahn är en smalbandig radioteknik för att kommunicera med mycket sensorer i hela samhället, kommunen. Digitalisera, koppla upp många olika saker för att mäta, larma, styra i samhället. En sensor är någonting som tar någonting mätbart och gör till en siffra. Och sen är tanken att den siffran då ska vara en korrekt och noggrann siffra som sen skickas in till någon form av mjukvara som då gör det förståbart för människan vad den här sensorn gör. Det som är samma för alla sensorer är att de har batteri och den har olika mätsensorer. I detta fallet är det temperatur och fukt. Och med sånt här batteri så klarar den här sensorn lätt 10 års livslängd om den sänder den här informationen var 15 minut. Alla de här kan kommunicera flera kilometer i stadsmiljö från en uppsamlare, en gateway eller router. Och allting är batteridrivet, vilket gör att en stad kan ju lätt ha sensorer och utplacera över hela staden och ta in nätvärden. Vi har nu satsat på ett sensornätverk som ska kunna nyttjas för IoT. Det har vi gjort för att vi äger annan infrastruktur i bolaget och kommunen och tycker det här är väldigt viktigt för att kunna göra en satsning i talat om med omnejd. Radio påverkas av många olika saker, bland annat är det topografi då, och Trollhättan har en hyfsat bra topografi. Man har vattentorn, man har skorstenar, man har master och liknande för att sätta upp de här sakerna då, och kunna få en bra täckning. Jag tänker framförallt att det sparar väldigt mycket arbetskraft och tid. Att man inte alltid måste ut och mäta olika saker, utan att man kan få kontroll över saker på distans. Vi håller på att ta fram en strategi för digitalisering i staden. Och den blir på något vis grunden för att vi ska kunna skapa en smart stad.